Tjena, det är Hampus här igen och välkomna till en till del av Thomas was alone. Och ja, den här delen som jag spelar in nu, det är typ 51:a gången jag håller på att göra den delen nu. Eller jag gör när det är så, ursäkta om jag redan vet hur man klarar alla banorna nu. Inte alla banorna, typ 5 banor framöver kommer jag bara liksom veta hur jag kommer klara. Och enbart för att liksom mitt inspelningsprogram har buggat sönder. Det är typ när inspelningen har varit slut, så jag har inte kunnat typ spara det jag har spelat in. Men vi kör i alla fall. Och ja, jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Det är väldigt tragiskt det här. Men att jag inte kan... Med att jag kan banorna. Men så är det. Fast det är inte säkert att jag kommer ihåg allting. Vi ska se. Okej, nu måste du upp dit. Som du typ. Om vi gör så här. Okej, Skalman ställer där. Och du kan ställa dig där. Och du ställer dig där. Ska se här. Okej. Så var det man gjorde. Och shit just. Ah. Det här är inte bra. Ah. Nej men. Så kan det vara. What? Vad var det? Jag bara gled upp. What? Jag bara gled upp. Såg ni eller? Ah! What? What the fuck? Whoop! What? Här är en blå knapp. Som jag jättegärna vill trycka på. What? Jag kan inte hoppa! What? Vad händer? Nu kan jag hoppa. What? Jag kan inte hoppa här. What the fuck is happening? Vi testar en gång till. Vad händer här? Varför buggar spelet så mycket? Jag kan inte hoppa alltså. What? Jag kan inte hoppa. Men hur ska jag göra det här? Jag måste ju upp dit ju. Men what? Vad händer? Alltså vad är det här? Gör så här. Whoop. Men alltså jag måste ju... Nej, jag får starta om. Vad händer? Varför är spelet så uppbyggt? Hadn't abandoned Laura all that time ago. Begun to dawn on her that she might not be the tragic victim she'd always assumed. Men varför kunde hon inte hoppa? Ja. Let's try again. This time I'm gonna make it. Det kanske har någonting med den där buggen att göra, som alltså att hon gled. Någonting, inte vet jag. Att hon gled upp alltså. Okej, nu ska vi se. Jag är lite snorig, förlåt för det, men sånt är livet. Eller, ja. Om man är sjuk så är livet sånt. Shit, ner! Nej, vi skiter i det. Vi skiter i det, jag ångrar mig. Okej, nu funkar alltid som det ska. Nice. Och nu ska han hit, eller? Ja. Shit! Oh. Yeah! Nej, men... Så någonting, nu ska jag säga. Där! Så gör man. Vad är det här nu då? 4,6. Nu måste... Ska se. Skalman, du måste upp. Till knappen där uppe. Nu tar man riktigt redan. Okej. Nähe. Det vill säga inte. Nej, men då gör vi så här då. Då kommer du hit och bort. Laura had been the bait. She had a hunch that she wasn't needed anymore. Tror du det? Det tror inte jag. Men vi behöver vattenmannen. Eller vattenfrun, eller vad man ska säga. Hälften man, hälften fru. Men här! Show him, baby! Yes. Alltså, hon verkar så squeezy. Jag vet inte varför. Bara känns så. Okej. Kom hit, Claire. Eller Laura, vad heter det? Laura heter hon. Claire är ju den blåa. Nu ska vi se. Går det bra eller? Jäklar vad högt han hoppar. Kanske kan... Nej, jag kanske når dem jag... Upp dit alltså. Shit! Oh my god. Fail. Fail. Okej. Oj, shit. Men what?
Så, nu. Jag måste nå upp ännu högre. Om du kan. What? Jäklar. Okej, om så, nu ska vi se. Haha. Man får inte vara dum. Nu är det bara att köra in här. Så, nice. What? Nu försvann hon. Vad heter hon? Hon smala. Laura försvann, just det. John looked at Claire. It was just them now. Sant. She muttered something under her breath about a vow of vengeance. He didn't see the point. Fighting that thing seemed to be a pretty futile idea. Knappar. Jag gillar knappar. Särskilt om de går att trycka på. Vilket de för det mesta gör det som med knappar. Men skitsamma. Okej. Okay. Ja. Okej. Okay. Det går bra. Varför ryker vattnet? Jag stör mig på det. Det är som att det är kokhett. Men det är det förmodligen inte. Men det känns så. Där var det en knapp med. Okej. Okay. Bombarn. Typ. Whoop. Whoop. Och shit, typ. Oh. Taggar. Okej. Okay. Ska jag upp hit eller? Nej, det ska jag nog inte. Där är en knapp. Tryck på knappen, människa! Haha. What? Okej. Vad är nästa knapp? Där uppe. Ah, shit, nej! What? Barn är här uppe igen. Kanske kan jag göra en sån här glide-attack. Shit, jag tryckte på vägen ner. Lol. Shoop. Shoop. Se upp, okej, okay, där. Nice. Och så. Det var den banan där. Nice. Okej. Okay. 4,8. Okej, okay, om du... Så här långt har jag inte kommit, så det är ungefär här det laggar då i så fall. Jump for your life, bitch. Och så får du följa med, antar jag. Shit, väggen rör sig! Väggen rör sig! Shit, det går på tid! Åh, jäklar. Åh, skynda er. What? Hon kan studsa på vattenytan, what? Okej. Okay. Åh, nej! Nej! Jag tror jag förlorade nu, för nu är jag om det. Ah, ja. Nu kanske jag kan vara lite mer tids... fixerad eller på sätt. Nej, men... Och... Då... Då... Bå... Bäst vi tar tjocktanten nu innan hon dör. Nu studsar jag på vattenytan. Alltså, är man cool att man kan göra det? Som en groda. Men ja, eller inte groda, men snarare typ badboll eller någonting. As they struggled to get to the next portal, John hoped that he would be the next to get eaten. Du, det hoppas jag, man. Nej, men... He didn't want to be alone. Nej, men jag vet hur det känns. Eller egentligen inte, men... Oh shit. Ah, shit! Ah, den stannade där. Nice. Då var vi ju inte oroade för något, min lilla vän. Oj, nu försvann hon. Var det bara han kvar i alla fall? Men det gör ingenting. Nu är det bara han kvar. Oh shit! Shit, vattnet kommer! Vattnet kommer! Okej, okay, vattnet har gått. For the first time in a while, John didn't have an audience. Du, det kan jag hålla med om. Okej, okay. Oh shit! Leaping from black square to black square didn't seem really as exciting now. It just seemed empty. Shit, shit, shit! Oh my god, oh my god! Åh, oh, han! Jäklar vad nära det var! Vart ska jag nu då? Ingenting här. Ingenting. Ha! Okej. Okay. Det går det bra, det här. Får nog vänta till det kommer upp igen. Och nu får jag skynda mig. Oh shit. Okej. Checkpoint. Knew he'd never escape. He was waiting for him. He decided to jump the massive scary gaps. For old time's sake. Dupp, dupp, dupp. Inte dit, nähe. Nähe, är det dit ändå? Vänta, jag kanske kan. Okej. Sa någonting. Nej! What? Okej, nästa igen. Oh shit, what? Lag! What? Alltså det här spelet är konstigt. Okej, nu. Whoop. Whoop, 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 nej! Måste vara snabbare.
Du kan klara det, John. Jag litar på dig. Så någonting. Nu så. Oj, där. Så. Bara. Oj, nu försvann han med. Men det gör ingenting. Okej. Vad är det här för någonting? Piss som regnar upp nedifrån. The initial fire was usually given credit for the murders. People forget that later after text, ILS who made the event possible. They saved Thomas and set him on the path to his death to me. Vad sa jag nu? Death to me. Men det gör ingenting. What? What is this? Jag sugs neråt. Eller uppåt menar jag. What? Allting är omvänt. Men what? Okej. Så det är bra. James. Kallar mig. I'm not different in that kooky. OMG, you've totally got to meet my mate James. He's literally insane kind of way. Okej. Ah. James alltså. Som är lite speciell som ni kanske ser. Han kan hoppa uppåt. Eller hoppa neråt med det. Okej. Åh. Stör att han måste sugas uppåt. Men det så är sånt i livet. Men kom igen nu. Det går inte där. Det är svårt. Nej. Nej. Kom igen. You can do it, my friend. You can do it. Vänta, kanske kan använda den här kanske. Så nu. Nu så. Should hurt. Så, nice. Okej. Okay. He'd not seen anyone else in a long time. Not nej. Since getting eaten by that cloudy pixely thing. Nej. He turned up here in some kind of cage. Det är, alltså, det är så läskigt att hoppa, alltså, hoppa fel håll liksom. Det, allt det känns omvänt, men det är inte så konstigt. Oh shit! Oh my god! What? It's taken a long time. What? What the fuck happened? Oh shit, nej! Jag kanske skulle gått på den där. Ah, ja, det är nog för sent nu. Jag kanske kommer tillbaks. Kom tillbaks, rädda mig! Nej, den kommer inte tillbaks. Vi testar det igen. Okej. Okay. He'd not seen anyone else in a long time. Not since getting eaten by that cloudy pixely thing. He turned up here in some kind of cage. Some kind of cage. Oh shit. Ah. Så han har också blivit äten av det där molnet. Oh shit, jag hann inte. Vänta. He'd gotten out. He'd gotten out. He'd not seen anyone else in a long time. Not since getting eaten by that cloudy pixely thing. He turned up here in some kind of cage. Men du har redan sagt det här. Sen bara, måste säga samma sak hela tiden. Och så, nu måste vi vara snabba här. Shit! What? What? Nej! Vad händer? He'd not seen anyone else. Vad är det så här? Not since getting eaten by that cloudy pixely thing. Cloudy pixel thing. He turned up here in some kind of cage. Well, I can agree with that. Well, tryck på knappen. Shit, skynda dig. Oh shit, jag kommer inte hinna. Nej. Jag måste fokusera när jag gör det. He'd not seen anyone else in a long time. Not since getting eaten by that cloudy pixely thing. Knapp, kom fram, knapp. In some kind of cage. Varför måste han upprepa det han säger? Kan de inte... Vet de inte hur man kodar som bara säger det en gång? Men ja... Oh shit! But it's taken a long time. Ska det vara så? Så, nu så. Nu är jag på banan igen. Och här är min ändstation, jag får säga. Vad är det här nu då? Det ser inte bra ut. 5:30. Ja, jag glömde att jag faller upp. I want to insult him or question his unique disregard for Newtonian laws. Newtonian hey, Jimmy, laws. Where are you going? Up? Up? Yeah. What is this? Nu är Thomas här ju. Thomas! Hey! Du är i en låda. Confused. His cage was a lot smaller than James's had been. James decided to find a way to help. Maybe they'd be friends. What? Maybe they'd be friends. Nah. Okej, nu är de tillsammans. Hej på dig! Hej på dig!
Vi trycker på knapp alla tillsammans. Thomas had no idea why he was here. One minute he was with his friends, the next he was being freed from a cage by a green guy with a nervous laugh. He knew he had to get back to them. Så var någonting. Vad är det här nu då? His turquoise hero seemed uncomfortable. Thomas imagined he'd feel the same way if he fell upwards all the time. If he didn't know better, he thought James nu. Didn't want to meet everyone. Aha, nu ska vi se. Men jag behöver fortfarande någon som kan ta mig upp dit. Vänta, vi kan, vänta nu, vi kanske kan... man får inte vara dum. Se om det här går. Ja, det går. Så himla nice. Vi gör samma sak här då. Nej! Varför måste du trilla ner hela tiden? Unge man. Eller kvinna. Eller man, förmodligen. Okej. Klara. Oh shit! Oh, what? What? Okej. Okay. Så kan man också göra. Så någonting. Nu är det så. Så! Nice! Okej. Okay. What is this? Okej, okay, nu måste vi samarbeta här. Du går först här. Oh shit! Det borde vara samma sak för båda, bara omvänt. Vad är det med Thomas då? Vad äckligt det känns att använda en, alltså någon som är liksom åker åt rätt håll sen när man använder en som liksom hoppar åt fel håll. James and Thomas working together. Anywhere. James didn't seem to understand the immense ability he possessed. Alltså jag har varit lite hostig nu. Och sen bara åker jag dra in slem i halsen. Det är inte bra hörni. Gör jag inte det. Andas inte i mitt eget, ett eget spot. För det är... Oh shit. Ah, ja. Det är nog över nu. Okej. Okay. Åh. Oh, det går bra där. Så, checkpoint. Ska vi ta dig nu kanske? Okej. Okay. Det är bara att göra samma sak med dig då. Fast upp och ner. Det kan inte vara så svårt. Oh shit, nej! Han åkte upp så han dog. Det är ju konstigt. Man får tänka sig att det är typ någon, något vindkraftverk som blåser på han eller någonting. Jag vet inte. Här kommer mitt åk. Okej. Okay. Det går ju bra det här. Så, nu ska vi se. Nu är båda checkpointen här. Så vi kan... Thomas wondered why the cloud thing had brought them both here. Ja du, det vet man inte. Okej, okay, så. Nu ska vi se. Nu är det bara att ta dig här. Okej. Okay. Sådär. Så. Nu så. Så ska det vara. Ska vi köra den här och sen stänga av? För jag kan inte... Oj, shit. Jag kan inte spela in så mycket längre till. Så. Okej. Okay. Där. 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 Och nu behöver jag lite hjälp från dig, unge man. Oh shit, jäklar! Oj, det var inte meningen. Ta hon tillbaka. Nej, nej! Fuck. Okej, okay, testa igen. Nej men kom igen. Där, nu så. Nej, alltså det här är... Det är svårt det här. Så, nu ska vi se. Nu så. Så. Nu. Där. Nej. Varför är det så svårt att hoppa emellan de här? För jag fattar inte det. Det är asvårt. För mig är det asvårt. Vänta, först måste vi göra det här. Nej, det gick inte. Nu. Vänta. Oj. Alltså, två män som nuddar varandra i ändarna. Det är bra. Nej! Varför? Varför händer detta med mig? Kan någon förklara det för mig? Men det är skitsvårt det här. Nu så. Nu ska vi se. Nu går det bättre. Nu går det bättre. Så. Nu ska vi se. Så får du komma hit. Sådär. Så någonting. James grudgingly helped Thomas to each portal. He knew that eventually they'd find the others and then he'd go back to being the weird one again. Fast nu var det Thomas som hjälpte. Det var väl kul hörni. Ha det kul, har ni en rolig killtid tillsammans? Ja, jag förstår det. Alltså, här är... Nej! What? Nej men, hur gör vi nu då? What?
Vänta, ah, vänta! Det är en hiss här ju! Haha! Nu kan jag bara göra om det här. För det gick inte så bra sist. Okej, nu ska vi se. Där. Nej! Shit, det måste vara bättre. Eller det måste vara bättre placerat alltså. Men det... Så! Nu ska vi se. Så någonting, hur gör vi nu då? Men det går ju inte. Vänta, vi får nog ta hissen igen här tror jag. Vänta nu, han kunde ju bara gått. Skitsamma. Hoppa ur det. Så. Nu måste vi tänka logiskt. Okej. Nej, nu är det ju. Jag tog hissen för att komma upp ju. Så hoppar jag bara ner igen, det är bra. Det är bra. Men kom igen, där, så nu. Nu ska vi se. Upp, up. Up in the sky. Så. Alltså, den här musiken kan man ju inte dissa alltså. Okej, nu ska vi se, nu måste jag tänka efter. Tänk logiskt nu. Så någonting, vi ska se. Vi kan... Nej, det går inte. Men det går inte. Hur ska jag kunna... Alltså det här är verkligen, man får tänka efter det här. Gör såhär, Thomas, du, om du hoppar ner så ska vi se vad som finns här nere, det kanske... Det var en sån. Men där... Han måste ju på något sätt... Ah, det här är så jobbigt. Det är säkert jätteenkelt, bara jag inte kommer på det. Vänta! Han, men han når ju där ju. Alltså ibland är jag dum. Där, men han når ju. Ah, ja. Bättre sent än aldrig, jag kommer på det i alla fall, men... Så. Så där, så, nu så. Nu är vi färdiga här. Så. Så där någonting. Okej, det här ser kul ut. Men jag får avsluta nu. Så glöm inte att gilla videon, skriva en kommentar, dela och favoritmarkera. Så syns vi i en annan del, som blir nästa del. Så, hej då!